Sommaren så blir det ju mycket träskor. Fint, snyggt till jeans, lite coolare. Sen har vi mycket väskor, lite roliga strandväskor, lite fina, lite mildare färger som man kan matcha till mycket både kläder och skor. Lite andra material än vad det är kanske under vintern, utan lite mer avslappnat.